Motion. Jag har på länet, alltså. Ha en riktigt skön sommar. Välkommen till Stadtor. Ibland känns livet lite instängt. Men utanför väntar äventyren. Upplev dem i helt med nya niestegade automater. Vädgar in en relatis. Vädgar in sin klass. Och vi påbörjar nu försäljningen av etapp 2. Med rymliga lägenheter för dig som vill bo tätt intill händelsernas centrum. Läs mer på pebbostad.se. Renoverat ger en bra stad. Vi har sett att socialdemokraterna är nu 2% och handlar i avgivningen. تو وقت کسی که گفتم این تن نمازن وقت جوان بو جوانات سیاستاش بو جوانات چه فکری؟ شو وقت سر سیاست کار وقت تو سر سیاست کار وقت نمازن وقت 6 میلیون جوان